det här föredraget att jag tänkte gå igenom hur man alltså under senare tid har använt sig av antiken i olika syften, och då måste jag kanske först börja med att tala om vad jag menar med antiken i detta avseende. Lite betoning på den romerska antiken och på Rim som ideal. Romerska institutioner och framförallt det romerska språket, latinen. Makten över en gemenskap utövas av de som har makten över orden. Det är en sanning som gäller i hela tiden, och det gäller kanske i ännu större utsträckning nu när det kommer att uppstå nya klasskillnader mellan de som behärskar språket och de som inte behärskar språket. Det här är också en av huvudtankarna i George Orwells roman 1984, där makthavarna efter revolutionen dekreterar att alla nu ska använda ett nytt språk, newspeak, och bestämmer vilka ord som får användas och vad de ska betyda och vilka ord framförallt som inte längre får användas. I satirens form konstaterar Orwell det som blir tydligt, särskilt i valtider. Språket inte bara speglar, formar också vår värld. Vi använder oändliga mängder av begrepp som inte bara återger en verklighet utan också på sätt och vis är den. Tänk på honnörsord som solidaritet, tolerans, demokrati, folkhem, mänskliga rättigheter, jämställdhet, genusperspektiv. Det är ord med historia. Någon har en gång hittat på dem. Då fick då ett innehåll i en mycket konkret konfliktsituation. Historien är ju en historia av intressekonflikter. Efterhand ändras förutsättningarna. En konflikt bleknar och ersätts av andra. Språkmiljön förvandlas, men orden finns kvar. Också orden skiftar innebörd. Det gör alla ord efterhand som miljön skiftar. När Thomas Jefferson i 1700-talets USA myntade slagordet "All men are born equal", alla människor är födda jämlika, så menade han alla vita anglosaxiska frigårdna kristna protestantiska män med viss minimiförmögenhet har samma rätt att göra sig gällande i samhället. Jefferson jämförde för övrigt med negerslavar. Efterhand som historien har gått vidare så har orden skiftat innebörd. Numera menar vi med dem som är huggna i marmor i Washington. Alla medlemmar av människosläktet har samma rätt till ett meningsfullt liv. Orden finns kvar, skuggorna i marmor, men de kastar nya skuggor allt eftersom historiens sol långsamt rullar vidare över himlavallen. Studiet av historia har inte minst i uppgift att skaka om våra föreställningar om det självklara. Människan lever alltid i någon samhällsform som inte är den enda naturliga. Som inte är resultatet av en nödvändig utveckling utan resultatet av givna förutsättningar och tillfälligheter som successivt leder till politiska och sociala beslut i stor och liten skala. Allt ifrån krigsförklaringar eller fredskonferenser, Wienkongressen, Versaillesfördraget, Jalta-konferensen som ritade om Europas karta. Människors nödtvång eller fria beslut att emigrera, ända ner till våra privata val av utbildning, partner och bostad, vad vi ska äta och hur vi ska klä oss varje dag. Språket vi använder, gemensamt och privat, är det trognaste och mest avslöjande protokollet över dessa kontinuerliga beslutsprocesser. Språkbruket är det känsligaste uttrycket för rådande ideologi och värderingar och för en persons individuella historia. Det här illustreras tydligt i Europas historia. Jag tänker då på den viktiga aspekt av Europas identitet som har att göra med det romerska imperiet och dess
språk, latinen. Att bondbyn Rom och den italiska dialekt som råkade talas där kom att behärska stora delar av världen. Det var alldeles oförutsebart och för romarna själva ett rent mirakel. Detta prosaiska och vitlökstuggande folk av bönder som visste allt om gödsling och slavuppfödning men saknade konst och mytologi här i landet. Framförallt saknade de vetenskap och filosofi. Allt det där importerade de småningom från grekerna. Det hade ett praktiskt, juridiskt, politiskt och militärt snille utan motstycke. Romarna upplevde exempellösa framgångar som erövrare. Först med legionerna, sen med sin kultur som de kallade humanitas. Civilisation. Fast civilisation var en del av det slaveri de exporterade, sa den cyniske historikern Tacitus, som dog sådär 120 efter Kristus. De skapade en väloljad administration som har satt outplånliga spår på kartan, i våra ordlistor, i våra juridiska grundsatser, i alfabetet, de mest påtagliga, i språken, i vårt sätt att tänka, i statsskicket och inte minst lämnade de efter sig ett förråd av symboler. Roms äldsta historia innehöll som sagt inget som lät ana att det en gång skulle bli imperiehuvudstad. Stan uppstod kring marknadsplatsen Forum och borgen Capitolium. De flesta av oss har väl varit där. Dess ursprung är insvept i legendernas dimmor, men det är klart att stan från början styrdes av kungar. Inflytelserika patricierfamiljer tog efterhand över initiativet. Och istället för det förhatliga kungadömet så skapade man det allmänna, res publica, den offentliga saken, som i sina bästa stunder försökte förverkliga en dröm om jämvikt mellan sociala krafter, där makten kunde hållas under uppsikt av kontrollinstanser. Experimentet lyckades aldrig riktigt. Republikens sista århundrade blev ett blodigt kaos, alltså under första århundradet före Kristus. När rivaliserande generaler tog på varandra i rask takt. Den mest kände bland dem var Gaius Julius Caesar, mannen som erövrade Gallien, som klev i land i Britannien 2 gånger och gav oss den kalender som i reformerat skick styr våra liv i detalj än idag. År 45 före Kristus tror jag det var man införde den julianska kalendern som ju var väldigt framsteg. Man slapp använda skottmånader och sånt. Ja, så inträffade det som tycktes vara en del av ödets plan. Genom segern vid Actium 31 före Kristus blev Caesars fosterson Octavianus ensam härskare över den kända världen. Hans välde sträckte sig från nuvarande Holland till Egypten och Iran, från Marocko och Portugal till linjen Ren Donau, Turkiet och Syrien och allt däremellan. Riket skulle senare utvidgas med nuvarande England och Wales. Nu följde 45 år av obruten fred och trygghet, en ordnad förvaltning, återställd disciplin och ett ekonomiskt uppsving. Och då låg det i den 32-årige självhärskarens intresse att konstruera det romerska väldet som en enhetlig och konsekvent symbolbyggnad. Han visste att han hade tagit makten med våld, men han kunde bara behålla makten genom att han legitimerade makten. Alltså inskärpte en skala av värden och umgängesformer, skapade symboler och termer för sammanhållningen inom denna mosaik av folkslag, språk, kulturer och klasser. Som imperator och dominus, alltså befälhavare och herre, var han i praktiken diktator över imperiet. Själv uppträdde han anspråkslöst, som diktatorer
brukar göra. Klädd som en vanlig romersk ämbetsman, antog titeln princeps, vilket skulle kunna översättas nummer 1, eller chefen. Inom parentes, på medeltiden blev princeps vårt prins, imperator, franskans emperor, för engelskans emperor. Och det som från början var ett familjenamn Kaiser förvandlas i tyskans Kaiser, ryskans tsar och vår kejsare. Octavianus, han fick år 27 hedersnamnet Augustus, den upphöjde, den vördnadsvärde. Och i den egenskapen fick han också en av årets månader uppkallad efter sig. Jag vet inte om ni är så gamla så att ni har sjungit August och Lotta. Men detta kan i sista hand förklaras som en mycket blek reflex av ett beslut i senaten år 27 f.Kr. Nämligen mannen August, som först bara kunde bäras av regerande kejsare, men sen som senare föll offer för inflationen. Ja, detta var parentes. Parentesen är nu slut. Den inte minst intressanta aspekten av det romerska imperiet var dess utbildningssystem. Den romerska kulturen var det talade ordets kultur. Det byggde på en kult av vältaligheten. Läran om vältaligheten, retoriken, hade i sin tur långt tidigare utvecklats i de grekiska stadsstaterna och var i sin ursprungliga form en av förutsättningarna för demokratin, folkstyret, samtidigt en frukt av demokratin. Det antika samhället byggde från början på ordets makt. För att hävda sina intressen var det absolut nödvändigt att man kunde övertala de beslutande församlingarna att tycka som man själv. Retorik kan ju definieras som konsten att övertyga. Eller åtminstone att man kunde hyra in någon som effektivt förde ens talan. I en civilisation där medier inte existerade. Medier var det talade om inför en större samling människor som hade makten i sin hand. Så länge den romerska republiken existerade, den upphörde ju då kan vi säga år 31 f.Kr. så förblev talekonsten en kreativ konstform. Varje funktionär i samhällsapparaten måste behärska talekonsten. De enda massmedierna var talarstolar. Senare under kejsardömet berövades de politiska församlingarna sitt inflytande. Att tala offentligt var inte längre ett sätt att utöva makt i det sociala spelet mellan motstridiga intressen. Talekonsten blev istället uttryck för den etablerade maktstrukturen. Vältalighet reducerades till ceremoni och liturgi. Man celebrerade den bestående maktordningen. Under århundraden ansågs emellertid kunskap i retorik vara nödvändiga för utbildningen till gentleman. Den som under senantiken ville göra karriär som högre statstjänsteman eller advokat kunde bedriva studier i Rom, Konstantinopel, Aten, Alexandria, Beirut, Bordeaux, Milano, Kartago, nuvarande Algeriet eller Antiochia i Syrien. När kristendomen erövrade det romerska imperiet fortsatte det här utbildningssystemet att fungera. De stora kyrkofäderna var lysande predikanter, inte därför att de var kristna, utan men framförallt därför att de hade gått i retorskolor och i några fall själva var professorer i retorik som Augustinus, innan de blev kyrkans män. Latinet tog så småningom överhanden över andra tungomål i imperiet. Inte ens Skandinavien, som ju aldrig hamnade under Rom, undgick helt detta inflytande. Svenskans äldsta lånord är en fantasieggande påminnelse om germanernas handelskontakter med romarriket under de första århundradena av vår tidräkning. Kärra, marknad, vin och öre. Verbet köpa kommer av latinets kaupo, krogvärd,
Det var på värdshusen längs gränsen till romarriket som germanerna lärde sig ett nytt och praktiskt system att leverera naturprodukter mot ersättning i mynt. De köpte kärra, latiniskt karos, marknad, mercato, vin, öre, observera. Det betyder från bara guldmynt, ett guldmynt som var väldigt värdefullt. Men som sedan också har råkat ut för inflation kan man säga, även språkligt. Inte större. Nu är det så värdelöst att det inte existerar annat än som abstraktion. Men folkvandringarna på 300-talet, efter Kristus förstås, började skölja ner över Europa, försökte det romerska imperiet förtvivlat att försvara sig. Det var en hopplös kamp. I öst lyckades det överleva genom att förvandla sig till ett bysantinskt imperium kring Konstantinopel med grekiska som medium. I väst bröt det samman och ersattes som en mosaik av så kallade barbariska kungadömen, ostrogoterna och langobarderna i Norditalien, visigoterna i Spanien, vandalerna i Nordafrika, burgunderna och frankerna i Gallien, vår tids Frankrike alltså. Administrationens sammanbrott ledde också till grammatikens. Ett riksspråk är alltid en dialekt med en armé i ryggen, brukar man säga. Bara makthavare kan uppställa grammatiska normer och kräva att de följs. Eftersom en sån makthavare inte längre fanns upplöstes latinet i dialekter, det där som blev de romanska språken. Biskopen Gregorius av Tours ville på 500-talet skriva frankernas historia, men klagar i förordet: ve vår tids människor, bildningen har gått under. Det finns inte mer någon som kan skriva ner vad som händer. Biskopen själv klarade knappt att skriva korrekta ändelser, skulle inte ha fått godkänt vid den klassiska institutionen och är osäker på det mesta i den formlära som hans italiska kollegor fortfarande behärskade. Skolväsendet på kontinenten bröt också samman. Senatorn Cassiodorus, han dog 575, han planerade med gåven att upprätta en högskola, ett institut i Rom, men misslyckades på grund av de oroliga tiderna. Cassiodorus drog sig istället tillbaka från det offentliga livet till ett kloster där han försökte rädda vad som räddas kunde av vetenskaplig bildning. Tidigare hade man inte haft något behov av att översätta de grekiska handböckerna, till exempel naturfilosofi, till latin. Alla bildade behärskade ju grekiska, ungefär som i vår tid. Alla bildade kan begripa åtminstone hjälpligt engelska. Nu fanns det emellertid inte någon längre i väst som förstod grekiska på 500-talet. Så därför skrev Cassiodorus med hjärtat i halsgropen en massa kompendier om allt möjligt. Också, och inte minst, en handledning i latinsk rättstavning. Stavningen är ju det yttersta kriteriet på och det känsligaste instrumentet för värdegemenskap, inte sant? Man kan uttala att folk inte har samma uttal som man själv, men om de inte stavar likadant, vad kan man då hoppas på? Makten över språket hade nu gått över till de kristna. Cassiodorus program var ett program för munkar. Läs- och skrivkunnighet skulle användas för gudstjänstens behov. Före allt annat skulle eleverna lära sig de 150 psalmerna i Psaltaren utantill. Ett krav som gällde medeltiden nu för alla som alla bildade människor, var ett absolut krav om man ville bli prästvigd. Jag vet inte hur det är nu. I varje fall om man inte kunde någon latin. Det fanns en samlande kraft kvar i väst, fåvel i Rom, som hade övertagit den gamla kejsarmaktens uppgifter och attribut. Det här vi kommer in på återbruket. Den romerska kyrkan upprätthöll ett oklanderligt latin som liturgiskt, litterärt och administrativt språk, trots att det knappast längre var någon som hade latin som modersmål. Latinet blev ännu viktigare i de områden där det aldrig hade talats.
Det gällde framförallt Irland. De iriska samhällena organiserades under senantiken kring kloster med abbotar som folkledare. Irland producerade en otrolig mängd högutbildade munkar. Härifrån drog under de mörka århundradena, 500-600-tal, iriska lärda ut mot kontinenten och grundade kloster i Frankrike, Lixeuil, Österrike, Bregenz, Italien, Bobbio. Och det här räddade minnet av den antika intellektuella kulturen till eftervärlden. Ännu större betydelse fick dessa irländare i England. När Karl den store omkring 800 fick idén att blåsa liv i det gamla romerska imperiet, återanvändning, i full skala, då tog han hjälp av intellektuella som själva hade utbildats som irländare. Den främsta av dem var Alcuin från York, död 804 i Rom. Ett namn värt att lägga på minnet. Som ett led i Karl den stores imperiebygge tog sig Alcuin an språkfrågan. Finns det inget gemensamt teckensystem och accepterat språk, då blir den enskilde hänvisad till sin rent privata bild av världen, omöjliga att dela med andra. Ingen gemenskap kan hålla ihop. Ungefär som den moderna staten Israel bygger på det återuppståndna hebreiska, bibelhebreiska språk, så återupplivades nu det litterära latinet som norm. Karl återanvände det romerska imperiet uttryckssätt, institutioner och titlar. Reformen började med en genomgripande nydaning av gudstjänsten. Lokala liturgiska sedvänjor avskaffades så effektivt att man numera inte vet hur mässan gick till i detalj i det gamla Frankriket, merovingernas rike. Alla skulle nu följa bruket i Rom. Påven ställde tjänstvilligt sina egna böcker till förfogande för avskrivning, kopiering. Och den politiska enhetligheten i det nya imperiet genomdrevs med hjälp av språklig och rituell likriktning. Karl och hans närmaste män förstod lika bra som en gång kejsar Augustus att symbolerna, där ju språket är viktigast, inte får vara otydliga. Gudstjänstreformen skapade en för alla gemensam världsbild. Stjärnhimlen och jorden uttrycktes rituellt i kyrkoår och kalender. Varje dag erbjöd detaljerade riter och böner. Den profana historien sågs som en förlängning av den bibliska, den tidigmedeltida, den medeltida historieskrivningen är i hög grad ett sätt att tala om hur världens historia fortsätter som en fortsättning på den gamla testamentet. Samma typer av aktörer. Jag skulle säga att jag hittar ett exempel på detta också. Prästerna tolkade världen. Prästutbildning blev Alcuins hjärtefråga. Och då gäller det alltså att rekonstruera det gamla latinet, inklusive grammatiken, syntax, stavning, vokabulär och mytologi till och med. Stavningsreformen blev hörnpelaren i imperiebygget. Cassiodorus projekt 300 år tidigare förverkligades nu och blev en massiv succé. Imperiet hade språket i sina tyglar, alltså makten över tankarna. För det här ändamålet organiserades en enhetsskola kring domkyrkor och kloster. Hur undervisningen där gick till, det finns tyvärr mycket få vittnesbörd om. Men så mycket vet man att eleverna först lärde sig alfabetet, vad annars. Paternoster, Ave Maria, trosbekännelsen, några psaltarpsalmer utantill. Hand i hand med detta gavs sångundervisning. Och framförallt, eleverna, början med 7-8-9 års ålder, kastades genast i liturgins ocean av bibeltexter på latin, där de måste lära sig simma fort.
Först lärde man sig orden utantill, så småningom lärde man sig också vad de betydde. En mycket effektiv pedagogisk metod kan jag säga. Barn kan ju lära sig hur mycket som helst utantill, det behöver inte ha någon logisk innebörd. Så småningom upptäcker man denna logiska innebörd och det är en fantastisk väg in i en textvärld. Alcuin betraktade latinet som ett verktyg för domesticering av folk och individer. Lämnat åt sitt öde är både samhället och den enskilde offer för en blind och nyckfull lystnad som söker sin tillfredsställelse utan förnuft. Och det här är ett direkt citat från Cicero. Kan man bara mobilisera ratio et oratio, förnuft och språkförmåga, eftertanke, talförmåga, förvandlas vilda busar till fogliga lamm. Så måste det ha gått till i historiens gryning, tänkte Alcuin. En stor och vis man, en riktig karl, samlade ihop de kringströmmande barbarerna på fälten och skogarna och lockade med sin undervisning fram det bästa utav humanism. Därmed har han formulerat det som långt senare skulle kallas den humanistiska grundprincipen. Bildning, formandet av karaktären genom litteraturstudium. Vännerna kring Karl, den store alltså, bildade ett slags akademi där man bedrev ett lärt rollspel. Kungen presiderade som kung David eller Salomo. Och de lärda herrarna tog namn från antiken och från Bibeln. Alcuin kallade sig Flaccus, alltså samma namn som poeten Horatius hade. Och en annan hette Angilbert, som kallade sig Homerus. Utan att därför ha läst Iliaden eftersom grekiskan var tämligen okänd då. Alcuin och kretsen kring honom producerade poesi som prisade härskarens dygder. Karl får heta Pater Patrie, precis som Augustus, alltså fäderneslandets fader. Men han är också Pastor Ovilis, fårahusets herde. Och han är Roms patronus, Roms skyddsherre. En patronus i det gamla Rom var en inflytelserik människa som samlade klienter under sig. Klient betyder en som söker skydd under en patron. Klienterna sprang patronusärenden. I gengäld var de skyddade till exempel inför rätt om någonting hände. Det här var en mer städad form av maffian, kan man väl säga. Maffian står väl i ett direkt historiskt samband med patron-klientsystemet, men det ansågs på den tiden på intet sätt något kriminellt, utan det var en social nödvändighet, men inte fanns rättsliga strukturer och försäkringssystem som skyddade den enskilde. Så här måste det rimligen gå till på den tiden. Men alltså patronussystemet har lämnat åt detta arv av titeln patronus. Eftersom Karl var Roms patronus så var han också påvens patronus, vilket hade viktiga konsekvenser. Och Karl uppfattade att han hade samma gudomliga uppdrag som en gång Rom, nämligen att upprätta det undergivna och störta det högmodiga. Jag har ett citat från en romersk skatt, Vergilius. Karl kallades också Dulcis Presentia Christi, Kristi ljuva närvaro. Kristus styrde världen, men genom Karl, som i sin tur styrde påven i Rom. Den bildade monarken skulle fortsätta att vara ett ideal i Europa. Karls efterträdare, de tyska kejsarna och senare de habsburgska, fantiserade om världsherravälde. De omgav sig med bysantinskt hovceremonier och övertog bysantinska tänkelser i sakral glans. Nästan alla institutioner kallades heliga ett eller annat. Och de skulle upprätthålla den här fiktionen att de var Augustus efterträdare med vissa avbrott ända fram till 1806 när Napoleon satte P för detta.
De diktarkröningar som de antika poeterna talar om, mest som metaforer, togs upp på stort allvar under medeltiden. Petrarca, som vi talade om förra föreläsningen, kröntes för sin poesi på Kapitolium år 1341. Det är alltså första antydan om renässanshumanismen i rituell form, kan man väl säga. Och sedan att utse en poeta laureatus fortsatte i det heliga romerska riket av tysk nation ända till slutet 1805. Och i England upprätthålls det ju Poet Laureate, en befattning som en poet innehar. Tegnér anknöt till det här bruket när han vid magisterpromotionen i Lunds domkyrka 1829 på att lagen kröna Adam Oehlersläger som en nationell försoningsgest mellan Sverige och Danmark. Det här tänkesättet satte sina spår. Det påverkar oss fortfarande, långt efter det att kyrkan har förlorat sitt undervisnings-, informations- och problemformuleringsprivilegium. Det bästa beviset är förstås bokstäverna. Det latinska alfabetet i karolingisk design. Alltså kejsaren tog beslutsamt befälet över skriftbilden. Dittills hade man i det merovingiska området haft massa olika handstilar och skrifttyper. Där det var svårt att läsa i en annan del av imperiet. Nu lät han på kejserlig order utforma en enhetlig skrivstil, den så kallade karolingiska minuskeln. En kalligrafisk standardskrift. Vacker, lättläst, enhetlig. Använd av skrivarna mellan 800 och 1200. Den skrift som renässanshumanisterna trodde var den urromerska skriften och därför började använda i boktrycket. Det som blev typsnittet antikva och det som finns i alla datorer jorden runt. Karl den store själv kunde tala både grekiska och latin, obehindrat heter det, men han kunde knappast skriva. Han förvarade en skrivtavla under kuddarna i sängen för att ha något att pyssla med under sömnlösa timmar. Och för allt som hans levnadstecknare sa, vänja handen vid att forma bokstäver. Men det var för sent. Anekdoten visar att läskunnighet inte alls behövde vara detsamma som skrivkunnighet. Alla präster måste till exempel kunna läsa för att utföra gudstjänsten, men inte alla kunde skriva. Alla elever fick alltså läsa samma texter, sjunga samma sånger, be samma böner och skolades i samma tänkesätt med samma terminologi. De fick lära sig att uppställa exakta definitioner, dra korrekta slutledningar enligt logikens elementa. Det latinska språket, som inte var någons modersmål, blev nu ett sant, jämlikt och sammanhållande band mellan de många folken inom Karls rike. Våra dagars Frankrike, Belgien, Nederländerna, ända till linjen Elbe-Donau i öster samt Norditalien. Så skapades en enhetlig så kallad grafolekt, det vill säga ett system för skrift oberoende av det talade språket. Skriftkonsten utvecklar alltid koder som skiljer sig från de muntliga koderna. Både skriftkonsten och boktryckarkonsten utvecklar sina speciella dialekter som ansluter sig till den dominerande dialekten i ett språkområde. Nu blev Ciceros språk imperiets grafolekt. Samma sak skedde senare i England med Londons överklassdialekt, i Tyskland med högtyskan och i Italien med toskanskan, i Sverige med Stockholms och Mälardalens språk, som upphöjdes till nationella skriftspråk, i vilket de faktiska dialekterna översattes när de skulle fästas på pränt. Det här skrivna språkets ordförråd finns lagrat i ordböckerna, men ingen enskild brukare behärskar alla orden. Det befinner sig långt från talspråkets värld och dess grammatik anses mer korrekt än det talade språket. Svenskan är ju en enhetlig, mycket enhetlig grafolekt. Det finns en sak som avslöjar om man läser Sydsvenskan eller Svenska Dagbladet, vet ni vad det är. Det heter i Uppsverige i fjol, det heter i Skåne i fjol, vilket är ursprungligen. Det
karolingiska imperiet syftar till expansion också mot Norden i ett försök att pacificera vikingarna, som nu hade blivit ett svårt problem på kontinenten. Missionen var bland annat ett försök att skapa fred och stabilitet vid rikets gränser. Och det som för nutiden kan vara två skilda saker, spridandet av den kristna tron och politisk expansion, var för den tiden ändå två sidor av samma sak. Det gällde att utbreda Kristi rike, att skaffa fred, rädda människor som annars skulle ha gått förlorade för evigt. Skandinavien och Baltikum var de sista områdena som infogades i den västeuropeiska gemenskapen. Munken Ansgar, Nordens apostel, var en produkt av den karolingiska klosterskolan. Hans första försök att bringa evangelium i Birkan slutade i en typisk katastrof. Båten bordades av vikingar på Östersjön som roffade åt sig allt, inklusive 40 latinska handskrifter. Sveriges första kontakt med den bokliga kulturen på hemmaplan. Man undrar vad de använde dessa handskrifter till. Detta till trots måste den latinska mässan i en kortare tid omkring 829 ha firats mitt i Sverige. Missionsverket gick trögt. Fortfarande på 1070-talet, när Adam nere i Renen skulle beskriva Sverige och Norge, måste han tillstå att dessa två vidsträckta riken bokstavligt talat var terra incognita. Ändå blev tusentalet missionens och de stora vägbyggarnas århundraden i Sverige. Nu sipprade kristendomen in och den europeiska kulturen, vilket var två sidor av samma sak, från väster och från söder. Missionärerna i Norden hade gått i samma enhetsskola och där studerat Bibeln och de romerska skalderna. De kunde uppställa exakta definitioner och distinktioner. Deras förkunnelse sätter spår i svenskan i ett stort antal grekiska och eller latinska lånord. Det räcker med att nämna advent, altare, apostel, biskop, djävul, kyrka, läsa och präst. Men det övervägande flertalet kristna ord är faktiskt av germansk ursprung. Till exempel så fundamentala termer som Gud, tro och själ. Minst lika intressanta är översättningslånen. Där nya tankar tänks, alltså när kristendomen införs, så måste nya ord uppfinnas eller gamla ord fyllas med ett nytt innehåll. Innovationer som dygd, samvete, fresta, medlidande, barmhärtighet, ödmjukhet, tålamod och förlåtelse vittnar om nya världar, alltså nyintroducerade ord under kristningsperioden. Men urgamla ord som broder och djur fick också nya betydelser. Den romerska och kanoniska rätten, kyrkans rättslagstiftning, tvingade på 1200-talet den kulturella eliten att tänka i nya och rättare linjer. De muntliga lagarna i Norden, med 1000 års hävd i bondesamhället, berättade helst om konkreta typfall. Nu slår man, lekar, ligger, oger. Ibland är det små berättartekniska pärlor. Man erinrade sig presidentsfallen på förekommande anledning. Men den nya romerska rätten uppställde legala maximer i syllogistisk form, översats, undersats, slutsats, eller i vilka det speciella följer av det generella i en sammanhängande system, juridisk vetenskap som inte längre någon kunde hålla huvudet som de gamla nordiska lagmännen hade gjort. Man fick lära sig att tänka abstrakt. Bland abstraktionerna fanns sånt som legala fiktioner, begreppet juridisk person, möjligheten att bryta äktenskapsgemenskapen genom att testamentera sin egendom till andra förmånstagare än släktingar. Individen och hennes öde blev mer och mer mittpunkten för uppmärksamheten. Och den romerska rätten inskärpte också att respekten för
samma regler gäller alla, vilket märkbart ökade rättssäkerheten och revolutionerade individens ställning i samhället. Lagen stod åtminstone högt över intressekonflikterna. Till och med kejsaren var tvungen att lyda lagen. Den gav också individen möjlighet att hävda sig mot gruppen. Man kunde testamentera sin förmögenhet till den man ville. Till kyrkan till exempel. Äktenskap kunde inte längre ingås genom en överenskommelse genom släktingarna. Dess enda och nödvändiga grund blev nu kvinnans och mannens fria samtycke, konsensus, som gjorde att också kvinnans vilja i detta fall fick juridiska konsekvenser. Den karolingiska skolan och dess standardiserade språk la grunden inte till. Jag ser vad jag här har skrivit för klokt. Ja, la grunden till den västeuropeiska kulturella utvecklingen som en gång skulle exporteras till hela världen. Det gemensamma språket möjliggjorde en internationell kommunikation mellan många nationella kulturer under samma paraply. Den romersk-katolska kyrkan och dess övernationella lagstiftning. Klart att det finns en gemensam kulturell bakgrund till Västeuropa, alltså vi som använder det latinska alfabetet jämfört med den östra halvan av det romerska imperiet som använder det grekiska eller kyrilliska alfabetet. Det beror på denna bakgrund i Karl den stores utbildningspolitik. Det är ju intressant att ställa frågan vad som kunde ha hänt om inte det ena eller det andra hade inträffat i historien. Sån här kontrafaktisk historieskrivning ska man inte som seriös forskare ägna sig åt. Men ändå tillåtet att undra vad som hade skett om inte Karl Martel vunnit över araberna i Poitiers 732. Araberna och deras ojämförligt överlägsna kultur, måste man säga till det här laget. Eller om inte Karl den store reformerat skolväsendet och infört en standardiserad skrift och grammatik. Säkert är att det gamla romerska imperiet hade fallit i glömska. Vi hade knappast haft någon anledning eller möjlighet att studera det språk och institutioner. Med viss sannolikhet hade det vi kallar Europa varit muslimskt område. Med koranskolor istället för domskolor och gymnasier. Man kan spekulera över vad som hade blivit följden. Karls skolreform ledde i tidens fullbordan till universitetet som normal form för högre utbildning. Varför den arabiska högkulturen som räddade så mycket av den grekiska naturvetenskapen och filosofin i efterhand hamnade i skuggan av det västerländska samhällets snabba utveckling på alla områden? Det kan man bara spekulera över. Universitetens uppkomst kan bara förklaras mot bakgrunden av den arabiska lärdomen. Både föreläsning och disputation var metoder som vi övertog från araberna. Disputationen blev i det medeltida universitetet inte bara krönet på en människas utbildning utan en daglig övning. Ett påstående av dess motsats vägdes mot varandra med hjälp av den stränga aristoteliska logiken. Det valde studenterna med kravet på exakta definitioner, disciplinerat tänkande, att alltid se saker och ting från två motsatta håll. Under 1200-talets intellektuella omvälvningar fastslogs principen att religionen inte har något att frukta av förnuftet. Den medeltida lärdomens största namn, Thomas av Aquino, gick i bräschen för en intellektuell nyfikenhet som ville pröva allt och försöka förstå allt. Sanningen inom filosofin kunde inte stå i motsats till trons sanningar, det var axiomet. Filosofi och naturvetenskap blev intressanta ämnen i sig, oavsett om de kunde användas i teologins tjänst. Det dagliga ifrågasättandet av traditionella teser ledde efterhand till en omvälvning. Hade man dittills tänkt att vetandet var en återerövring av forntidens förlorade kunskaper, så vände man nu blicken framåt.
Det mesta återstod att upptäcka. Där började vägen till det moderna Europa. Denna attityd blev, efter ett antal bakslag, början till den naturvetenskapliga revolutionen flera århundraden senare. Karls imperium föll sönder som alla imperier gör. Men hans skolsystem fanns kvar. Alla bildade talare skrev på latin. Latin då utan konkurrens den västeuropeiska gemenskapens språk. Den venetianska ädlingen Pietro Querini seglade 1431 med ett lastfartyg från Cypern till Flandern, var dit han skulle. Efter skeppsbrott i en svår storm hamnade han med sina 10 olyckskamrater, gissa var, på ön Röst vid Lofoten. Där vistades han 3 månader hos den lokala prästen, en dominikan, jag vet inte vad han hade gjort för råd, och underhöll sig på latin med honom. Öns 120 invånare levde bättre än de flesta andra européer, säger Querini, på grund av sitt handelsutbyte med London och andra centra på kontinenten. Varje familj hade 6 små kor och använde fisk som valuta. I detta bakgrunden till en kär Norge-historia. Varför han använde så stora plånböcker. Internationalism var ännu inget begrepp. Den praktiserades. Förhållandet mellan stat och kyrka blev under medeltiden allt mer dramatiskt. Och den här spänningen gjorde Västeuropa betydligt vitalare än den gamla östra rikshalvan. I Konstantinopel uppstod en kejsarmystik och Rom blev framförallt oriental grund och i samförstånd med kyrkan. Alltså allas institutioner fick epitetet helig och dess dekret mottogs som ord från himlen. Konstantinopel kallade sig det nya Rom eller det andra Rom. När det föll för turkarna 1453 var det fullt logiskt att ett nytt maktcentrum uppstod i Moskva, det tredje Rom. Där storfursten antog namnet tsar, alltså varianten av Caesar. De kommunistiska diktaturerna blev långt senare Bysans i nya men gråare kläder med den dialektiska materialismen som teologi. Alltså, i flera vågor efter Karl den store har så kallade renässanser anknutit till det gamla Rom som formel för något mer ursprungligt, överskådligt, äkta, kraftfullt, oförstört, livsdugligt än senare tiders förfall. Mellanliggande perioder, medeltiderna, tycktes som belastningar, förtryckande strukturer. I botten på de här visionerna ligger alltid samma dröm om guldåldern. Från ett gyllene ursprung har mänsklighetens historia rullat ut för av egen tyngd. I tider av psykologisk osäkerhet, av världsupplösning, av rastlös sökande efter nya roller speglar man sig gärna i de gamla samhällsformerna, konstnärliga uttrycken och texterna för att finna gamla värden och leka med nygamla roller. Och människor med den nya tidens inbrott, alltså efter medeltiden, sörjde över att de medeltida institutionerna nu slogs sönder och samman, så tröstade de sig efterhand i en ny nationalkänsla. Omkring 1500 formade sig nationalstaterna, liksom det gamla Rom förstås grundade på blod och järn. Statsabsolutismen var en sida av renässanshumanismen. Han hade kastat av sig medeltiden, som inte lämnade rum för enskilda initiativ, utan nu uppfattades som infantiliserande, som vi sa, med sin världsfrånvända askes. Kontakten med de antika författarna upplevdes som befriande. Man lekte ett antikt rollspel, upprepade romarnas sätt att tänka, skriva, tala och skapa konst. I och med
renässanshumanismen så börjar ett rollspel av gigantiskt slag iscensättas i Europa. Både på katolskt och protestantiskt område organiserades skolväsendet efter samma normer, det vill säga aktiv behärskning av de klassiska språken, så att man själv skulle kunna uttrycka sig lika bra som forntidens författare. Kungamaktens kontroll tilltog överallt. Centralmakten sökte efter legitimering. Språkbehärskningen var ett handfast politiskt syfte, hade som syfte att, och det ingick i renässansfurstens ideal. Varje liten furste ville nu spela Augustus, och då behövde han en Mäcenas Maecenas och en Vergilius i sin tjänst. Alltså Maecenas var närmare till Augustus. Han finansierade poeterna som prisade Augustus, som var Augustus propagandaminister. Makten innehåller alltid ett sådant förhållande till medierna, och på den tiden var poesi mediet som politiken måste vara i sin tjänst för att fungera. Och detta återupplivades i hög grad då vid kejsar eller furstehoven i den nya tiden. Antiksvärmeriet blev under den humanistiska renässansen till en sorts livsåskådning. Ur den antika litteraturen hämtade man maximer för praktisk politik. Det finns ju romarcitat för alla tillfällen. Det finns antikens historia gestalter man kan anknyta till vid ett besvärligt vägval. När en makthavare skulle fatta ett svårt och impopulärt beslut, då var historiska precedensfall det effektivaste medlet att framställa avgöranden som krävande men nödvändigt. Imitationen av den romerska guldålderns författare blev ledstjärnan i litteraturen. Antiken blev en outtömlig källa att ösa symboler ur för konstnärer och arkitekter. Slottens väggar fylldes av myter och allegorier alla antiker. Tidsavståndet var upphävt. Jakob Rudbeckius, bror till den berömde biskopen, föreslog 1630 att man i Sverige skulle grunda en stad där man bara fick tala latin. Gustav Adolf den andre, triumfatorn och fredsfursten, var en ny Augustus. I närmare eftertanke så ingår ju samma bokstäver i Gustavus och Augustus. Dotter Kristina, drottningen, läste helst Vergilius och Tacitus, men det skulle vara i de senaste kritiska editionerna, rapporterar franska diplomater hem till Paris. Kristina blev senare en manisk samlare av klassisk konst, förutom alla manuskript som ingår i Bibliotheca Reginensis i Vatikanen. De hamnade ju där sen. De här furstarna måste precis som Augustus skapa monument och propagandamedel. Poesin är bevisligen varaktigare än bronsen. Latinet hade visat sig odödligt och tänkte behålla denna förträffliga egenskap för all framtid. Latinpoeterna blev alltså funktionärer i furstarnas sorg, och de var mycket medvetna om sin egen betydelse. En skicklig latindikt var en politisk handling, jämförbar med ett kungaporträtt eller en slottsbyggnad. Latinpoesi glorifierade de dygder som var gångbara i de kulturbärande skikten i alla länder, och latinpoesi nådde en internationell publik. I Sverige tog Gustav Vasa den tyske humanisten Henricus Mollerus, Heinrich Möller heter han, i sin tjänst för att försvara den officiella politiken gentemot utlandet. Senare skulle en rad svenska latinpoeter garnera kungliga bröllop och begravningar med högtravande hyllningsdikter som inte hade något av den klassiska måttfullheten utan en våldsam pateti. Laurentius Petrigotus låter Mälaren förstenas av sorg vid Gustav Vasas död. Jag vet inte vilken årtid den inträffade. 1560. Sverige talar så här: Gustav
Han som med sin envishet och talekonst hade befriat romarna från gallerna, liksom Gustav befriat Sverige från dansken. Georg Stjernhjelm förlöjligade i ett poem danskarnas insats i sjöslaget vid Fehmarn 1644. Naturligtvis omfattade den här propagandalitteraturen också religionen. Båda lägren ville svartmåla motståndaren och visa hur den andra läran bidragit till ett namnlöst elände för folket. Lars Widvallius propagandstift Sveriges rikes ringmur växlade mellan svenska och latin och utmålade katolikernas omänskliga grymhet. De katolska rösterna fanns efter Sigismunds nederlag 1598 inte kvar i Sverige, men etablerat sig i Polen. Det sägs att när Gustav II Adolf i kretsen av sina rådsherrar och generaler blev riktigt upprörd så var han tvungen att gå över till latin. Det språk som tillåter en att säga exakt vad man menar, till skillnad från modersmålets primitiva känslojoller. Axel Oxenstierna talade latin eller svenska med fransmännen för att sätta dem på plats, alltså inte franska. Latinet var officiellt språk i Polen fram till delningen 1795, när de nya herrarna införde ryska och tyska istället. Den kroatiska landdagen i Zagreb använde latin till 1847. I Ungern var det officiellt ämbetsspråk i 1844. 1891 togs det generella kravet på latin för universitetsstudier bort vid de svenska universiteten. Den sista doktorsavhandlingen, författad på latin, framlades i Uppsala 1956. Respondentens bön att få försvara den på latin avslogs av myndigheten. Ej vet du det, dogmens fånge, att du frälst ur glömskans hand, formen som en dag ska lösa andarna ur dogmens band. Alltså, det här är lite krångligt eftersom det är Viktor Rydberg. Han menar så här att den berusade munken som sitter under medeltidens stjärna i sin cell och skriver av böcker som han inte har en aning om vad de handlar om. Han bevarar någonting, han bevarar ett sprängstoff som så småningom, det vill säga när renässansen ska sätta fyr på hela Europa och befria från dogmerna, från deras tvångströja. Så tänkte Viktor Rydberg om medeltiden som en tid av passivitet och passivt vidarelämnande av människor som ännu inte hade vaknat riktigt. Han visste inte så mycket om det kolossala mängd tänkande som utövades under medeltidens stjärnorna. Men man kan med fog fråga sig om renässanshumanismen löste andarna ur dogmens band eller bara ersatte gamla dogmer med nya. Humanismen var ju i hög grad tillbakablickande. Den hänvisade till de antika, kanoniska förebilderna från Rom och Grekland eller från Jerusalem om man nu var teolog. Man studerade det förflutna i tanken att det förflutna var bättre än nu, i hopp om att finna en mer autentisk version av det äkta mänskliga. Ett grunddrag i humanismen var åtminstone till en början imitationen. Och ibland kunde gå till patetiska överdrifter, den så kallade ciceronianismen. Talat om den tidigare. Man skulle aldrig säga något som Cicero aldrig skulle ha sagt eller kunde begripa. Människan speglades i antiken i djupfryst form kan man säga och upptäckte på nytt sina egna drag. Världen sattes i centrum och människan fann där en delvis ny bild av sig själv. Humanisterna ville vara framförallt fostrare och formare. De ville med hjälp av litteraturen omdana människor i önskad bildning. Låta en bild framträda. De formulerade en bildningsteori. De var lärare och ideologer för vad vi skulle kalla den gymnasiala utbildningen. Kärnan i kanon var det noggranna studiet av klassisk latin, dess vokabulär, grammatik, metrik och stil. I viss mån också klassisk grekiska. Om man hade väckt en svensk gymnasist
åt honom att han skulle skriva en dikt på hexameter, så hade hexameterna kommit ur munnen på honom utan närmare eftertanke. Metriskt korrekta dessutom. Man läste och interpreterade de äldre verken. Ledande lärare som Guarino da Verona i Ferrara och Guarino da Feltre i Mantua drog till sig studenter från hela Europa där på 1400-talet. Deras läroplaner och metoder övertogs i alla läger, både av de protestantiska reformatorerna och av jesuiterna. Den humanistiska skolan vars av övertygelsen att klassiska studier gav värdefull information och disciplin, intellektuell disciplin, men också moraliska förebilder och förfinad smak, kvaliteter som var nödvändiga för härskare, ledare och yrkesmän i samhället. En högutbildad humanist fungerade ofta som kansler eller sekreterare i tjänst hos påvar, kardinaler och biskopar, kejsare, kungar, furstar och republiker i finans- och affärsvärlden. Alla dessa behövde en stab av folk som kunde sätta upp och kopiera dokument, brev och andra och skriva latindikter till försvar eller angrepp. Det var därför som jesuiterna inrättade skolor. De ville nämligen nå de tongivande i samhället. Samhällets multiplikatorer, furstehuset, de som kunde bestämma över det etiska klimatet eller det politiska tonläget i sina respektive furstendömen. Vill man alltså påverka folket måste man ta deras makthavare. Det är själva poängen med alla jesuitiska ut. Humanisterna sysslade för övrigt gärna med ohämmat skvaller, smicker och polemik. Härav denna förtjusning i dialogen och invektivet. Invektiv, det är alltså en litterär form som går ut på att ta livet av en persons karaktär, karaktärsmord. Talet, brevet och den är av subjektivitet som går från Petrarca över Erasmus av Rotterdam till Montaignes essäer som det finns i en andra lysande svenska översättning av Jan Stolpe. Den här subjektiviteten fanns inte riktigt i den klassiska litteraturen. Enligt Paul Christeller och Jakob Burckhardt levde på 1800-talet i Schweiz, Christeller levde på 1900-talet i USA, där de stora auktoriteterna på renässanshumanismen, så är detta ett drag som man kan framhäva när man talar om renässansens individualism. Man vill inte teoretisera så mycket som att visa hur dygder och laster visar sig i ett konkret människoliv, i personporträtt. Genom invektiv, det var en genre som tog sina förebilder i några autentiska Cicero-tal och i några okryfiska skrifter tillskrivna Cicero och Sallustius. Och invektivet, personangreppet, tillåter författaren att odla en högst personlig ton, att överdriva argumenten långt över det plausibla, en konst som renässanshumanisterna njöt av. Jag kan ju tänka på Martin Luther till exempel som en utomordentligt begåvad författare av invektiv. Han löst på sina motståndare. Och det var inte bara Luthers personlighet, det var det förvisso också. Men det var en accepterad genre i hans tid. Humanisterna bidrog till den omfattande latinpoesin som jag sagt. Det finns långa rader hexameterpoem om historiska, mytologiska, religiösa och didaktiska, alltså pedagogiska ämnen. Man skrev hymner och herdepoesi i långa banor efter mönster av Vergilius ekloger. De tidiga humanisterna producerade också några få latinska tragedier och något fler komedier. Skoldramat blev inte minst för jesuiterna ett omtyckt medel att popularisera både språkundervisningen och innehållet, det moraliska uppbyggliga innehållet. Jesuiterna lät uppföra dramer i
det gjorde man även i den protestantiska miljön, men jesuiterna gick före där. Till exempel på dramatiseringar av den bibliska historien. En av våra doktorander i Lund, Heidrun Führer, har doktorerat på jesuitdramat av Jakob Balde Jefta, alltså berättelsen om Jefta, som lovade att slå ihjäl första bästa som kom ut ur hans hus efter en militär seger. Det råkade vara hans dotter. Det moraliska dilemma som han hamnade i. Och detta framställs då på ett allegoriskt sätt som ett uttryck för den kristnes kamp mellan gott och ont, mellan förpliktelse och böjelse. Hur det här litterära programmet lät sig förenas med kristendomen, det är en intressant men rätt så komplicerad historia. Reformationen, den lutherska, eller den protestantiska ska vi säga, evangeliska, var en kulturrevolution som i sina mer extrema former drömde om att starta allt på nytt från år 0. Det fanns i den lutherska reformationens tidiga år en så kallad vänsterflygel av religiös hänförelse som ville kasta av sig den världsliga bildningen som onyttig och okristen. Sådana rörelser har funnits tidigare i munkväsendet, framförallt i öst. Följderna blev rätt förhärjande. Mellan 1525 och 1539 rasade antagningsantalen i de tyska universiteten. Greifswald-universitetet var stängt under denna tid. Det hade då varit tidigare en tillflykt för de svenska studenterna i Greifswald. I Köln, den skolastiska bildningens högborg, halverades studentantalet. Men Wittenberg, Luthers högkvarter, behöll sin dragningskraft. För Luther var utbildningen hjärtesak. Även om hans inställning till det klassiska arvet vacklade. Världsligt regemente och fria konster måste förvisso fortfarande finnas. Därmed var latinets roll som universitetets språk aldrig ifrågasatt. Och vi vet av Luthers bordsamtal hur lätt han växlade mellan tyska och latin. Han gick utan förmedling över från det ena till det andra. Det har Birgit Stoll, professor i tyska, utrett i sin doktorsavhandling. Därmed omöjliggjordes också den bildningsfientliga religiösa purismen inom Lutherdomen. Luther ville dock inte behålla alla böcker i biblioteket. Skolastisk teologi och filosofi skulle bort. Däremot inte die Poeten und Oratores nicht angesehen als die Heiden oder Christen wären, griechisch oder lateinisch. Ni förstår vad han säger. Poeter och oratorer, oavsett om de var heliga eller kristna, grekiska eller latinska, de skulle inte bort, de skulle vara kvar. Luther tillät medicinska och juridiska texter, dock inte kanonisk rätt. Han hade ju startat sin reformation, man säger symboliskt, genom att kasta ett exemplar av den kanoniska lagen på elden 1520 för att markera sin brytning med påven. Man skulle läsa matematiska verk och krönikor och historier. Aristoteles kallades av Luther för en förtappad, högmodig, arglistig hedning som med sina falska ord har förfört och lurat så många av de bästa kristna. Gud har därför plågat oss med honom för våra synders skull. I bordsamtalet, alltså Luthers nedtecknade bordsamtal, mycket intressant läsning. Där får Aristoteles däremot betyg med tvekan godkänt. Luther sa sig då fullständigt ha förstått Aristoteles fysik, metafysik och boken om själen, som var filosofens bästa böcker. Och även Cicero. Men han menar Luther att Cicero överträffar klart Aristoteles. Ciceros Deoficis om plikterna överglänser den nikomakiska etiken, alltså Aristoteles viktigaste verk om moralen. Cicero, säger Luther, som hade lärt av sorger och genom allmännyttiga arbeten som politiker, höjer sig långt över den sysslolösa åsnan Aristoteles som hade pengar och fritid i överflöd. Han hade förvisso pengar, han var överklassens
skola, som kommer av grekiskan skolä, som betyder just fritid. De som går i skolan, det är de som har fritid, det vill säga de som inte behöver jobba, kan ägna sig åt bildning. Luthers utbildningsminister Melanchthon var en fint bildad humanist och vän till Erasmus av Rotterdam. Vid sin inledningsföreläsning i vintern 1518, året efter Luthers 95 teser, förkunnade Melanchthon den goda litteraturens återfödelse. Umgänget med de gamla texterna skulle medföra andlig mognad och smakens förfining hos studenterna, mildra sederna och skärpa förståndet. Melanchthon upphöjde Bibeln till axiom och säkrade därmed teologins vetenskapliga status. Alltså precis som optiken utgår från matematiken som en axiomatisk grundval, så utgår teologin från Bibeln som axiomatisk grundval. Vidare förkastade han den aristoteliska filosofin som grundval för vetenskapen, i synnerhet teologi, alltså Melanchthon. Den aristoteliska etiken föll inte offer för utrensningen. Också det lutherska universitetet behövde en filosofisk grund. Senare togs hela Aristoteles till nåders av Melanchthon och infördes i kursplanerna i det lutherska universitetet. Skillnaden mellan Aristoteles etik och Paulus teologi, som den lutherska riktningen hade lärt sig av Augustinus, var och är ju verkligen ögonenfallande. Men i det lutherska universitetet frikopplades filosofin från teologin och ingick som ett propedeutiskt element. Wittenberg blev mönstret för den nya lutherska universitetsvärlden med starka humanistiska inslag. Melanchthon lyckades filtrera och sortera den strida ström av ord, idéer, infall och utfall som utgick från Luther, så till den grad att Luthers lära i början av 1600-talet kunde förvandlas till systematisk ortodoxi. De andra stora reformatorerna, Calvin och Zwingli, är otänkbara utan den humanistiska bakgrunden. Luther vill inte räkna sig till det gänget. Han var för eruptiv och oberäknelig för att man skulle räkna in honom i någon folla. Särskilt inte där måttfullhet uppställdes som ideal. Men både reformation och katolsk motreformation omfamnade humanismen i sina system. Lutherdomen genom Melanchthons läroplan, den katolska reformen via jesuiternas Ratio Studiorum från 1599. Jag hoppar nu över några av de mest intressanta inslagen i detta föredrag, för det har vi inte tid och tiden är uppställd till en kvart, eller var det 20 minuter? Ja, alltså jag menar, det är så här att 15.30 går gången för hela evenemanget. Ja, just. Och du får göra en bedömning om jag kör din visdom eller frågornas kvalitet, vilket som är störst. Jag kör slutet. Nu ska jag tala om Erasmus och Luther, de stora kanonerna alltså. I sammandragningen mellan Erasmus och Luther kolliderade två världar. Luther hade frånkänt den klassiska filosofin varje möjlighet att tolka människans egentliga väsen. Filosofia, eller filosofia sa de väl på den tiden, nihil omnino scit demone, säger han. Filosofin vet överhuvudtaget ingenting om människan. Detta har Bengt, gamle professorn i Lund. Bengt. Nej, nu levande. Han cyklar ju på min dator. Bengt Hägglund utrett i en bok om Luthers antropologi. Luthers enda intresse var evangeliet om syndernas förlåtelse. Erasmus drömde om en syntes mellan kristet och hedniskt och antikt. Erasmus avskydde Luthers måttlöshet, som hade, sa han, släppt 600 erinier lösa ur Orcus över hans samtid. Erinier var hemgudinnorna i underjorden. Luther föraktade Erasmus måttnad och ovilja att ta klar ställning. En hållning som han uppfattade som slapphet och feghet.
hos den man som hade hela Europas öra. Erasmus är en ål, en tvetydig människa, säger Luther i ett av sina ordsamtal. Jean Calvin, alltså Calvin, gick i samma skola i Paris som Ignatius av Loyola. Inte samtidigt. Och han upplevde Calvin den starka spänning som rådde mellan konservatismens högborg Sorbonne och de humanistiska kretsarna kring hovet och kung Frans den förste. Calvin var en lärd asket, teolog, utbildad jurist. Han förenade en djup humanistisk bildning med en utsökt behärskning av latinen. Alltså en ren njutning att läsa Calvins Institutio Religionis Christianum. Alltså den kristna lärans grunder. Och han var också en förebild för den litterära franskan, Calvin, kan man tillhöra. I Rabelais ögon, Rabelais alltså den store skämtaren, satiriken från 1500-talet, så var Calvin lika monstruös som Erasmus. Humanismen hos Calvin, liksom hos Ignatius av Loyola, står helt i ett teokratiskt perspektiv. Alltså det ska inskärpa Guds rikes utbredande på jorden. Hos Calvin finns ingenting av Erasmus försonlighet och måtta. Calvin dog 1564 av utmattning efter allt predikande, bibelkommenterande, undervisande, brevskrivande och utfärdande av intyg. Den katolsk-konservativa undervisningsmodellen levde kvar främst i Köln efter gamla skolastiska reaktionära mönster. På katolsk botten blev det jesuiterna som var förbjudet. Jag ska återkomma till detta. Ignatius av Loyola, död 1556, var officer av baskisk härkomst. I Pamplona sårades han allvarligt 1521. Det ledde till en religiös omvändelse. Han hade från början ingen bildning, men han satte sig på skolbänken som gammal man i Barcelona, Alcalá, Salamanca och Sorbonne. Han ville på så sätt skaffa en solid intellektuell bas för den rörelse som han drömde om att grunda. Och vid Collège Montaigu i Paris, där både Erasmus och sedan Calvin studerade, där kan man ha mött Calvin och andra reformivrare. En märklig tanke att de gick i samma skola, dessa diametrala motsatser. Ignatius samlade en grupp unga män omkring sig och alla erövrade de magister artium-graden, det vill säga vad vi skulle kalla fil-doktor. Också Ignatius var i hög grad inriktad på frågan: hur kan man förvandla människor, forma människor? Och svaret löd för hans del: en förnyelse av människan kan inte längre åstadkommas i klostrens avskildhet. Den nya människan måste leva ute i världen. Och han uppfattade sig som en andlig soldat med trohetslöfte mot den romerske kåren. Erasmus hade skrivit en handbok för den kristlige soldaten, Enchiridium Militis Christiani. Ignatius bildningsprogram innehöll fortfarande mycket medeltida skolastik, men i grundningsdokumentet för det romerska jesuitkollegiet 1551 hette det att kollegiet skulle vara en skola i grammatik, humanitet och kristendomskunskap. Redan i grundarens livstid reste jesuiter till Indien, Japan och Brasilien, några år efter hans död i Kina, och spred så den latinska humanismen till nya kontinenter. Den medeltida världsbilden var sprängd. Man öppnade sig för världen och universum. Alltså den kopernikanska, keplerska världsbilden. Jesuiternas läroplan, Ratio Studiorum, byggde på Ignatius program. Det var inget humanistiskt manifest, men det värdesatte liksom humanismen vetenskaperna. Jesuiterna var inga hinder i vägen för människor som helt och hållet ville leva i denna världen. Vilket framgår av jesuitpatern Balthasar Gracians handbok Världsklokhetens handorakel och konst, som Schopenhauer sedermera skulle översätta till tyska. Gracians bok slutar med meningen: 3 ting som på spanska börjar på S gör människan lycklig: helighet, hälsa och vishet. Santidad, salud, sapientia.
Ett konkret exempel på hur den här humanistiska utbildningen beter sig ska jag ge nu. En stockholmare. Laurentius Bojerus, han kan heta Lars Boyer gissar jag på svenska. Han var i början av 1600-talet en välkänd profil i orden. God humanist, talade tyska, polska, italienska, lite estniska, skrev på ett fullfjädrat latin, både prosa och poesi. Han hade gått in i jesuitorden 1587, stationerats i Dorpat, Vilna, Jaroslav och Braunsberg, där man utnyttjade hans talanger som lärare, författare och kontroversiolog. Han föreläste i poetik och retorik inom sin orden. Att han var betrodd bevisas att han år 1600 utnämndes till assistent i de nordiska frågorna åt den berömde norske jesuiten Laurentius Norvegus, eller Klosterlasse som man kallar honom i Stockholm. Han avdelades alltså för projektet att återvinna Skandinavien för katolicismen. Bojerus var känd i Polen som Virginiev Neuer och skrev även under pseudonymerna Krzysztof Zawisza och Emilian Engsler, en mångverserad herre alltså. Han publicerade en apologia contra calumnias insultaro, alltså en försvar mot förtalet av jesuiterna, och det stora eposet Carlomagia 1606, där han förhärligade den katolska segern över hertig Karl, sedermera Karl IX, vid Kirkholm 1605, som hade resulterat i ett totalt nederlag för härtigen av söderna. Hela den svenska armén skingrades. Av någon anledning nämns slaget i Kirkholm inte i svenska historieböcker. Ni har inte hört det väl i skolan? Men stavar man det? Alltså, välkänt av alla polska skolbarn. Ja. Kirkholm. Karlomagia, karlarnas kamp, är ett epos på 2145 verser. Det inleds med ett medvetet anslag ur Eniden. Pausa och esklikationer, David och Trofea, Gravi, etc. Jag besjunger de djärva dåden och härförarna, den litauiske krigsgudens Trofea. Jag besjunger de väpnade karlarna, de som staden Riga vid Nordanhavet så drabbas samman med fientliga fälthet. Dikten har fått sitt namn av att den besjunger två personer med namnet Karl, alltså den svenske Karl som usurperade makten efter Sigismund, och den polske generalen Jan Karol Chodkiewicz, hans militära motståndare. Bojerus var ännu skickligare som propagandist i en hittills ouppmärksammad dikt som inleder Johannes Vestovius Vitis Aquilonia, en samling biografier över de svenska helgonen. Bojerus apostroferar alla möjliga interlokutörer, Sverige, helgonen, Jungfru Maria, alla Sveriges skyddshelgon, Johannes Döparen, martyren Laurentius. Slutligen anspelar han på kung Johan III och dennes kung Sigismund med en förnyad önskan att Sverige ska återvända till katolicismen. Och det slutar så här: Skandinavien har varit ett av djävulens särskilt omhuldade verksamhetsområden. Först införde han kulten av Oden, Tor och Freja. När den sanna tron på treenigheten äntligen fått fast grepp av svenskarna, då uppväckte han exmunten Luther och fördärvade alltihopa igen. Istället för semla måste man nu äta lera. Jag är inte riktigt säker på vad han menar med detta. Frälsningen kom från Tyskland med Ansgar. Nu kommer pesten från Tyskland. Nu kommer jag till slutreflektionen. Jag är nästan färdig. Nationalstaterna i väst kunde inte undvara Romtankens möjligheter och symboler. Vad vore Napoleons eller Englands eller USAs imperiebyggen utan den romerska bakgrunden? Kejsaridén exploaterades ännu i konflikten mellan Frankrike och Tyskland under 1800-talet. Självklart åberopade sig Mussolini, Stalin och Hitler på det gamla Rom och dess symboler. Hitler också i sin egenskap av konstnär. Romarriket, sa han, var grundat på de romerska medborgarnas blod. Hur långt skulle vi inte ha nått om inte kristendomen påtvingats oss? Undrade fyren ett av sina ordsamtal. De finns ju också. Bakom Romtraktaten 1957 låg förhoppningar att undvika diktaturernas barbari och krig mellan europeiska broderfolk genom
en gemenskap av mer ekonomisk art. Denna senaste Rom-idé väcker mindre entusiasm, särskilt här i Europas utkanter. Det romerska imperiet drog en gång en gränslinje som kallades limes mot de icke-erövrade folken i norr. Går det fortfarande en mer subtil linje ungefär längs den muren, som för romarna var gränsen mellan vin och öl, mellan civilisation och barbari. Entusiasmen för EU är utan tvivel störst inom de områden som en gång var Karl den stores latinska rike. Linjen mellan öst och västrom, skillnaden mellan alfabeterna, krävde fortfarande på 90-talet sina blodiga offer. Vår del av världen har jagats framåt av ifrågasättandet som tradition. Den protestantiska reformationen var bekräftelsen av detta förhållande. Man gjorde upp med en religiöst legitimerad romtanke till priset av Västeuropas enhet. Det innebar inte alls att latinet hade spelat ut sin roll. Det fungerade fortfarande som neutralt medium mellan alla bildade. Inom vetenskapen och diplomati, där det ansågs som det mest neutrala språket. Romtanken och historien om det latinska språket illustrerar väl tvetydigheten i historien. Rom som symbol lånar sig både till republikanska drömmar om ett klasslöst samhälle i uppror mot tyrannerna. Det var den ledande tanken bakom den franska och den nordamerikanska revolutionen på 1700-talet. Det kommer till pass också i maktens perspektiv för den som vill söndra och härska. Det lämpar sig för den som drömmer om gemenskap av olika folk och kulturer, enade under ett gemensamt tak, som garanterar ett minimum av samförstånd och kommunikation. Rom gick fram med både våld och lag och skapade en administration med ett gemensamt språk och grundläggande lagstiftning. Ett minimum av kulturell, låt oss säga, samordning som underlättade trafiken mellan folken. Den bestående utformningen fick Romtanken genom Karl den store och hans utbildningsreform som lade grunden för Västeuropas kulturella enhet genom att ta makten över språket. Vi lever idag av det arbetet. Det är lika självklart som luften vi andas. Vi tänker inte på det. Finns i alfabetet, i vetenskapernas termer, i de gemensamma internationella orden, i kalendern, i månadernas namn, såväl som i juridikens grundläggande principer. Med levande spår av vårt romerska förflutna. Slut!